Jag ska snart ut i sändning här. Vi står på Tierp Arena. Kolla, det regnar och är härligt. Härligt läge för lite drag race. Nu ska vi in i sändning. Är ni, Samuel och Tobbe, är ni redo? Ja! Ska vi köra här? Ja, tjena Tobbe. Tjena! Ja, vi ska köra precis här nu. Nu går starten, tror jag. Och det är gult och det är gult. Nu är det grönt! Det är grönt! Jävlar, de springer fort så fan då! Mina krackar håller inte för det här. Vad fan? Vänta på mig! Ja! Fy fan vad dålig jag var. Och mina krackar, alltså det är skitont i vaderna. Jag är helt jävla dålig på det här alltså. Semjong, grattis. Tack. Ja. Hur fan. Vad var det? Hur gick det för dig? God tvåa. Jajamän. Kolla, mina skosnören är helt. Kolla, det är därför det gick så sakta. Du får inte trampa på dem. Oj. Det här går ju inte att springa med liksom. Helt underbart. Hur stort är det här? Jättestort. Hur fan kunde du springa så jävla fort? Jag är van att gå i klackar.